Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och Ramirent. Ja, vi har spelat klart 52 omgångar i SHL här. Marius Holtet, om vi börjar med dig, vad säger du om säsongen så här långt? Mycket upp och ner. Det har varit väldigt, väldigt bra vissa stunder. Men sen har det varit väldigt lågt i långa stunder. Vilket är naturligt egentligen. Men jag tycker det är lite väl lågt de gångerna det har spelats på lägsta nivån då. Så det är ju inte bra, men får man in högsta nivån där nu i slutspelet nu, så har de visat att de är väldigt farliga och mycket bra lag. Thomas Fröberg, 12 poäng skiljer det bara mellan Färjestad som är sjua och Växjö som vinner då. Oväntat lite. Ja, det tycker jag. Jag tycker väl helheten på säsongen, tycker jag att det är för dåligt, tycker jag. Sjua ska inte Färjestad komma, även om det inte skiljer många poäng uppåt. Därför är alla lag resonerar samma. Att det är någon spelare som är skadad, det är någon som är sjuk och sådär. Men tabellen efter 52 omgångar är jag inte riktigt nöjd med. Vi träffades efter senaste breaket där då, eller innan, ja, i senaste breaket. Och sen började man med två förluster mot Rögle där. Då trodde man att Färjestad var lite grann borta. Men trots allt, jättebra avslutning. Ja, det tycker jag. Det är väl det positiva, tycker jag. Sen att de tappar alla poäng mot Rögle i stort sett är väl under all kritik, kan jag tycka det är. Det är väl en sak man tycker efteråt nu, att hade man tagit poäng mot Rögle så hade man varit högre upp i serien. Men trots allt så är det 52 omgångar. Du som har varit med länge, Marius, på den där nivån och få spela bra in på väg in i ett slutspel, hur viktigt är det? Du får ju självklart en bra känsla i gruppen, men allting nollställs nu när det börjar, och det är det som är så roligt med det här. Du börjar på noll, det spelar ingen roll vad du gjort innan, och det är nu det gäller, och det är nu man måste pricka maxformen. Och det kanske är bra för Färjestad att komma i det här play-inet, för tidigare i säsongen, så fort det har varit lite uppehåll, så tycker jag de har gått ner sig rätt mycket. Så det är bra att de håller rutinerna här med varannan dag med match, och det tror jag bara är positivt för Färjestad. Djurgården som motståndare då? Väldigt bra, tycker jag. De är också det där. De kan spela väldigt bra när de spelar tillsammans, och de är rätt tunga att möta och spela fysiskt. Och det gäller att vara förberedd på det, att det kan bli lite grinigt, lite småfurt, och det är precis så som det ska vara i ett slutspel, och då måste man vara förberedd på det och inte gå sur över att de får lite ont här och var. Det är bara att bita ihop och köra. Jag säger Thomas som Djurgårds motståndare. Ja, jag tror det var bra. Jag tycker inte Djurgården har den där topparna direkt som Färjestad har. Färjestad har många killar som kan avgöra en hockeymatch, och Djurgården är ett ganska brett lag. Så jag hoppas ju verkligen att topparna i Färjestad tar tag i det, som jag tycker de har gjort de sista 10-15 matcherna. Djurgården, fantastiskt dålig inledning då, man har kämpats upp här, och i sista omgången då är man med på rätt sida, det är slutspelsträcket, och de kommer in med bra form. Ja, de har många vinster på slutet, så det tror jag att det är en farlig motståndare, men jag tror fortfarande att Färjestad har bra mycket mer bättre hockeyspelare än vad Djurgården har. Om vi tittar här då, när det är play-in som vi kallar för här då, och det är nya tag, det blir lite tuffare, lite annorlunda spelare. De spelare som du tänker kommer att kliva fram när de har det, som passar i den där trafiken som du själv gjorde. Färjestad behöver få tillbaka John Persson, tycker jag. Får hoppas han klarar sig, att det inte är någon fara med han, för han är en viktig pjäs i det här. Första kedjan där med Nygård och Rino och Alexander. De måste fortsätta, men i ett slutspel så nu kommer de säkert att bli uppvaktade mycket, mycket mer, och då måste de andra kedjorna kliva fram, och då behöver vi en sån som John Persson till exempel, som kliver in och tar det där tunga jobbet och är tung mot motståndaren, för han är väldigt stark och tung att möta, och då får han avlasta lite där. Så det gäller att de andra kedjorna kliver fram lite och kommer ut liksom ur den där bekvämlighetszonen och kör hårt. Thomas, som du tror kan överraska i slutspelet eller play-in här utav Färjestadspelarna?
Nej, jag skulle väl kanske vilja att Gulas fortfarande steppar upp ett hack va, för att de ska kunna ta sig vidare. Vi är grymt beroende av den första linan och den har varit bra, men som Mario säger, det kan vara lättare att plocka bort dem, att de koncentrerar sig bara en femma för en koncentration och ta bort den helt enkelt. Och då kan det vara svårt om inte de andra steppar upp, och Gulas är väl en av dem. Lite nyckelspelare, målvakten här då, och Stefan Sten har kom in på slut och håll 3-0 bland annat då, och Haugen eller Sten? Ja, jag kan ju tycka, nu har det visat att det är Sten som är första målvakt. Du kan aldrig, tycker jag, ha satt in Haugen. Då skulle jag gjort det igår i så fall. Nu kommer jag börja med Sten. Jag kan inte drömma om att de sätter in Haugen första matchen i ett slutspel. Så jag tror att det är Sten som står där, det tror jag. Sen får jag väl hoppas att Sten inte får någon sån här blunder på ett mål, för det kan räcka med en blunder och så är det över den matchen sen. Så små marginaler kommer det att vara, och då målvakten måste vara på tå. Hur ser du på målvaktssidan, Marius? Väldigt, väldigt svårt. Jag har alltid tyckt och trott att det är Haugen som ska vara första målis, så det där med att nu i slutet så är det Sten och han har spelat fantastiskt bra. Då kan det vara svårt att plocka bort han. Så frågan är ju, Haugen kanske är en lite mer stabil målvakt över tid, men nu har ju Sten stått så fantastiskt bra så det kan vara svårt att plocka bort han. Och det är precis som Thomas säger, liksom det, då skulle han ha stått igår om det är han, Haugen, som ska in och stå i slutspelet. Då är det inte mycket som skiljer, och du är så beroende av en bra målis. Men på andra sidan, känner Haugen rätt, om han får stå nu i slutspelet så kommer han att vara riktigt förbannad och göra en toppenmatch och flera därefter bara för att bevisa att jag ska vara bättre. Så det är kanske så de har tänkt, jag vet inte. Hur tänker ni som spelare när det är slutspel och det är vinna eller försvinna varje kväll? Det finns ingen morgon då egentligen. Hur tänker ni när det har bytt målakter och ni inte är riktigt säkra på vem som hamnar bakom er? Det påverkar inte så mycket egentligen, för nu tror jag de har en trygghet i båda målvakterna, men självklart man blir ju, man funderar lite på det där, men jag i alla fall blev väldigt att jag gick in i vad jag skulle göra och vad jag skulle göra för att hjälpa laget och tänkte inte så mycket på det runt omkring. Om man går in i en bubbla där man inte tänker på så mycket annat och man njuter av stunden, och då det handlar självklart om målvakt, men det är laget som måste komma ihop och jobba tillsammans. Så det är inte de individuella spelarna som vinner ett slutspel eller något, det är ju laget och den som spelar bäst för laget. Det är så i slutändan det handlar om. Så Thomas, backsidan lite åderlåten, en del skador. Ja, Tolla hade verkligen behövt i ett slutspel. Det gör han med sin fysik. Sen kan jag väl tycka att backsidan har sett helt okej ut på slutet, tycker jag. Jag skulle väl kanske vilja upp Skogs lite grann. Nästan så jag tyckte att Hugo Enoch skulle ha tagit hans plats på de sista 10 omgångarna där, med mer och mer speltid än vad Skogs hade. Men nu är det slutspel och jag hoppas ju att de flesta, så är det ju, alla steppar ju upp. Så det, nej, backsidan tycker jag ser bra ut. Så forwardsidan där, då har vi ju Loket där framme då, Johan Ryno, Nygårds och Alexander Johansson. Övrigt där då, nu krävs det ju att fler, som Marius sa, steppar upp lite här. Ja, det gör det. Jag säger fortfarande att jag tycker det är Gulas som ska fram lite grann. Och Joel kommer säkert att ta ett steg till det, tror jag, för han anpassar sig verkligen, tycker jag, på allting, och han är tung att möta. Så jag skulle vilja ha kanske haft en Persson bredvid där kanske, som en liten tyngd framför mål där, för det kommer att bli väldigt, väldigt mycket bök och stök. Djurgården första kedja med Brodin då, Peppe Lund som du känner här, och Matt Anderson, men ett hårt arbetande lag. Ja, precis, och de har ju tyngd att spela fysiskt och lite på gränsen hela tiden, och som vi sa här förut, de har liksom inte de där stora stjärnorna, tycker jag. Och det kan vara lite farligt i sig, för då har man de där stora stjärnorna, så kan man fokusera lite på dem och ta bort dem, plocka bort dem, så de blir anonyma, de tar ju mycket istid. Så det är en svår motståndare som kan vara svår och som kan rubba ordentligt, och i slutändan gäller det att vara förberedd på vad som kommer och vinna matcherna, där det handlar om. Vad säger du där,
när det gäller Djurgården här och hur de kan passa i ett slutspel då? Ja, de är ju en 4-5 som det är ju första femman givetvis lite bättre, men sen är de ju otroligt jämnt hockeylag. Det kan väl vara det negativa tycker jag. Det är som Marius säger, det är väldigt väldigt viktigt att kunna ta bort vissa spelare där, men nej, de kommer att gå. Det gör de, och fysisk hockey kommer det att bli. Skulle Färjestad gå förbi den här matchen, då kan det ju bli en riktig riktig fest här med kvartsfinalspel mot HV71. Ja, det gör det, och det kan det bli, och det skulle vara grymt kul. Jag tror det är väl det som, när jag pratade med Marius, han har ju minnen utav nog den bästa finalserien han har haft en gång, tror jag, och det var väl, eller semifinal, kvartsfinal till med, som han har mött spelarna någon gång, säger han. Det var då när Sanne Lindström hade tänderna i klubban på Jonsö. Jajamän, den kvartsfinalserien kommer jag inte att glömma. Det var nog det bästa jag har varit med om och roligaste jag har varit med om. Det, man var helt tömd efter varje match. Det var, man hade ingen energi kvar, och den serien minns jag som något av det roligaste och bästa jag gjort i hela min karriär. Det var så himla kul, och får man möta HV igen i en kvartsfinal så där, det vet man blir bra matchserie, och det gäller att komma dit först, men gud vad kul det hade varit. Vad tippar du här nu då, Färjestad-Djurgården? Jag tror Färjestad kommer vinna två matcher i rad med uddamåls seger båda matcherna. Thomas? 2-1 tror jag, sista i sadden hemma. Jag hoppas på det. Stort tack, grabbar. Tack. Tackar. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och Ramirent.